Karlsson ifrån sjätte spåret som är snabbast första biten. Får med sig Linus Karlsson, såg det ut som på en andra plats. Men sen är det Oliver Sundström som tar över ledningen genom första kurvan. Är det Erik Johansson nere på en andra plats. Vi gör på tredje platsen Linus Karlsson. Ja, Johansson nere på en femte plats och Anders Karlsson på en fjärde. Han glider ut lite grann Oliver Sundström där, men då var inte Erik Johansson tillräckligt nära och vi fortsätter med Oliver. Sundström en 5-6 bilängders ledning för Erik Johansson på andra platsen. Vi har Linus Karlsson på tredje, Linus Karlsson på fjärde och Pia Johansson är på en femte plats. Ja, där är Linus Karlsson som gör en attack på Erik Johansson. Det kan bli inte gå mot, ta sig om på yttern runt hålen där inne på innerplan. Ora, det gick allt vägen för Linus Karlsson. Dagens tvååriga stortkörning. Tvekan, det kommer gå in i kanten, det får ingen spår på ena kanten och Linus Karlsson på andra platsen. Johansson är just nu då halkar lite grann under på tredje platsen. Leo Karlsson sätter då upp siktet på Oliver Sundström där framme i täten. Han går upp i det sista här och då Sundström är det som är huvudkontakt i täten. Leo Karlsson, ja nu är det attack på Leo Karlsson på andra platsen. Ja, får vi se om Sundström kommer att hålla i det här ända fram till målgången. Leo Sandberg hade ju oturen att drabbas av en punktering under det förra hit. Vi får se om Sundström går samma väg till öde till mötes här. Men det ser bra ut här för Oliver Sundström när han glider igenom hårnålen här för sista gången i det första hitet. På vägen mot målgården. Bjuder på en jättesladd. Rätt på början. Oliver Sundström som tar han. Och på en andra.